Tja, Jonathan Elfors här från Team Esox i Dalarna. Jag skulle vilja passa på och visa ett riktigt schysst bete från oss på Esox. Det här är en troubler. Som i det här fallet har riggats med en Xtratail från Esox. Utsträckt blir det nästan 40 cm. Och det här betet har funkat ruskigt effektivt för oss när vi fiskar på braxätande stora gäddor. Sen höst, tidig vår, så har det varit en riktig dräpare. Den får en, riggad med Xtratailen, så får han en lugn vaggande gång och riktigt fin svajande tail. Vi har plockat en riktigt fin fisk på över 11 kilo. 113 centimeter. Den historien är riktigt spännande och jag hade hoppats på att kunna få berätta den personligen för er på Sportfiskemässan. Och vi har varit ute även idag och plockat en riktigt fin fisk igen. Som jag tänkte visa er här. Vi har en i håven. Får se. Den bör vara ganska pigg i det kalla vattnet. Riktigt fin gädda. Om hon vill med upp. Jag har haft det ganska segt under dagen. Och då kan det här betet vara riktigt bra.